Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi recensera alla Kaja Cosmetics som är Bianca Ingrossos egna sminkmärke och då som även har parfym. Vi ska alltså recensera deras 5 parfymer. Och Kaja Cosmetics har kört parfymer redan från start. Jag tror att den första är La Nuit och nu gissar jag bara. Jag tror att den var först och de har haft parfymer i sitt sortiment från start. Jag vet också att Bianca från början också har gjort några parfymer. Jag tror att det är med Nordic Feel som liksom är under typ Biancas namn och inte Kajas. Några av de här har jag fått ut av er, jag har fått låna någon, jag har köpt någon själv. Men nu har jag i alla fall en fullvärdig recension. Och vi ska prata om allting som har att göra med hur länge håller de, hur ser de ut, vad doftar de på mig. Och jag vill verkligen säga att parfym är om möjligt ännu mer unikt än vad smink, hudvård, allt sånt är. För att varje människa har sitt eget typ doftregister, alltså doft i DNA liksom, vi doftar olika naturligt. Och olika dofter kommer dofta olika på olika människor. Därför så är dofter väldigt väldigt svårt, för att en del dofter växer liksom över tid och blir någonting annat på olika människor. Och mig och min vän Emma, som är universums största parfymnörd, vi har pratat om det här jättemycket. Att vi kan sitta och dofta på parfymer hur länge som helst, spruta på varandra och så. Och de doftar så himla olika på oss två. Nästan alla dofter gör det och det är väldigt väldigt spännande. Så jag vill verkligen att ni ska ha det. Så jag kommer både klippa in och jag har också så här sparat de här på min telefon. Exakt vad Kaja beskriver sina dofter för. Låt oss prata om det senaste utifrån Kaja Cosmetics och det är Le Ciel som släpptes nu senast ifrån Kaja Cosmetics. Och det är alltså deras Tropical Collection, alltså deras sommarkollektion doft. Och wow, det var den här parfymen som inspirerade mig att göra den här videon. Jag har inte varit så jättesugen på Kaja Cosmetics parfymer tidigare av den enkla anledningen att jag är... Nej men jag vet inte, det har bara inte blivit så. Och jag har hört väldigt många människor som har tyckt att de, du vet, att de inte håller så himla bra och så. De är inte jättebilliga, inte heller jättedyra. Jag tror att alla 5, jag ska dubbelkolla här nu, men alla 5 kostar 595 kronor. Och det är 50 ml. Det är inte dyrt för en parfym. Och det är inte heller billigt för en parfym, men det är absolut inte dyrt. Parfymer kan kosta allting från 50 kronor till oändligt med pengar, alltså det finns inget stopp. Men Le Ciel är i alla fall deras senaste. Och det här ska vara alltså den doftar så gott, jag har använt den här så otroligt mycket. De beskriver dem själva, toppnoterna då är grapefruit, grönt äpple, svart vinbär, kardemumma, mynta. Som ni hör, fräscha, citrus, lätta dofter som många ofta tycker om. Hjärtnoterna som då ofta växer fram sen är somriga frukter, rosenträ, ljusa blommor och fresia. Och fresia är ju också blomma. Och i botten, eller i basen, så är det cedar, sandelträ, mysk och patchouli. Och när jag har den här på mig, min allmänna känsla är att den är otroligt otroligt fräsch. Väldigt lik dofter från märken som Clean eller några andra utav sådana här mer, du vet, fräscha, inte alls tunga. Jag har mycket svårt att tro att det här är en doft som kommer ge folk huvudvärk. Det finns några sådana här som jag tror det är mycket mycket större chans att man får en tyngre känsla eller en huvudvärksliknande känsla av. Men den är otroligt fräsch, jag älskar färgen, jag älskar också att den är genomskinlig. De andra är ju inte det, utan de har ju färgade såna här. Jag tycker att den här är i alla fall skitsnygg, jag älskar de här. De här är inte så jättesmidiga ska jag säga. Men det här är då den enda doften jag har i den gamla korken. Och den var ju ännu osmidigare som ni ser. Jag hade ju aldrig haft den här med mig. Kolla vad liten den här blir när den inte har korken på sig. Så I don't mind. Men den här doften växer fram på mig otroligt mycket grapefruit. Grapefruiten sitter hela dagen. Och sen så lämnar den typ en lite tyngre, vad ska man säga, träigare doft efter ganska många timmar. Den här sitter hela dagen på mig. Jag har testat den här mest utav alla parfymerna. Den sitter, om jag sprutar den på morgonen och sen ger mig ut och jag vet inte, shoppar, hänger med kidsen, badar. Nej, inte badar kanske, det har jag inte testat, det tar jag tillbaka. Och så har den suttit alldeles utmärkt i 8-9 timmar utan problem. Alltså, när jag har kommit hem, inga konstigheter. De sitter ännu bättre på kläder de här. Så vill ni inte att doften ska sitta kvar, se till att inte ha kläder på er när ni sprutar på er parfymen. Och jag brukar i regel lägga parfym på handlederna och på min hals.
Jättetrevlig, otroligt fräsch och citrusig doft. Älskar parfymförpackningen, den är jättesnygg, jättefin. Älskar doften, väldigt unik, väldigt annorlunda mot alla de andra. Alla de andra parfymerna är enligt mig mer i samma gourmand, söt, ganska tung doft. Alla är inte lika tunga eller lika söta, men den här är något helt annat mot de andra. Och jag tycker också spontant att det här är Kaja Cosmetics bästa doft. Den känns mest välarbetad, den känns mest balanserad. Och alla som jag har testat den på runt omkring här, som har varit och besökt mig när den har stått där fram och så, alla tycker om den, trots att vi har väldigt olika perspektiv på parfym. Jättetrevlig doft, would 10 av 10 köpa igen. Jätteglad att jag gjorde det. Sen tar vi, tycker jag, som vi petade på den förut, La Nuit. Och det är vad jag tror är deras första. Kanske är den rosa Centiu, jag vet inte ens hur man säger det här. Kanske att den är först, men jag känner som att jag har sett den här längst. Den här fick vi också, jag la den här någonstans, jo där. Den här fick vi också i adventskalendern. Det här är inte mitt rör som jag hade, utan jag fick låna, mitt rör var nästan slut, jag har faktiskt använt slut på det. Men jag fick låna en av mina vänner som ska få tillbaka det efteråt. Jag ville bara visa då att den här fick vi då i adventskalendern förra året. Och det här är alltså, jag tror, deras tyngsta doft. Den här skriver de själva att det påminner om mörka nätter fram till tidig gryning. Och som ni hör så är det ju tänkt att det ska vara en kvällsdoft, en lite tyngre typ. Doft så. Där har mandarin och persika i toppnoterna. Jag upplever inte att det finns speciellt mycket varken mandarin eller persika i den här. När jag jämför med mina andra doftnoter som har mycket mer mandarin och persika, så doftar de inte i närheten av likadana. Och jag får inte fram de noterna. Däremot så finns det hjärtnoter som är blommig, ros, natthysia, jag vet inte hur man säger det, hyacint kanske, svart viol, balsamico. Och det håller jag med om, den är väldigt väldigt blommig. Men sen kommer då basnoterna, och de tycker jag är tydliga även från start. De växer inte fram så mycket på mig, utan den här doftar ganska mycket. Så som jag, den doftar när jag sprutar på den, så doftar den också när jag har, där det har gått 5 timmar liksom. Den har vanilj, patchouli som är en blomma, trä, mysk och kanel. Och en fun fact för er som inte vet det, så är jag dödligt allergisk mot kanel. Jag tål inte kanel i luften, och jag tål inte, absolut inte att äta det. Och den allergin har blivit mycket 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 bättre sen jag blev vuxen. Eller vad man ska säga, sista typ 5-6 åren kanske. Och jag är inte alls lika rädd, men jag är lite rädd när det är kanel som en tydlig not i en parfym. Men jag har inte känt någonting. Och jag vet inte ens om det är så det funkar. Jag ska fråga, tänkte jag, jag har faktiskt skrivit upp det till min nästa gång jag går på ett sånt allergiuppföljning. Men jag vet faktiskt inte om jag kan dö av att bära någonting med kanel. Men jag har inte dött av den här. Det här är för mig en otroligt nattdoft, 100%, det är så de beskriver det, det är så de, jag tror att de vill att det ska vara. Det här är den av de 5 parfymerna som håller sämst. Med det sagt så tycker inte jag att Kajas parfymer håller så dåligt som folk påstår att de gör. Och då är det återigen så här, varje gång det är ett märke som Kaja Cosmetics eller något annat som är väldigt omtalat, så blir det folk som verkligen vill göra saker typ lite värre än vad det är, för att negativt ge liksom mer uppmärksamhet. Och jag fattar det, you do you, jag tycker bara att det är så jävla barnsligt. Jag har inte tyckt att den här är, den håller absolut inte lika länge som Lessiel, no no no. Men, utan problem, jag har tagit på den när vi ska gå ut och käka middag typ vid klockan 7. Och kommit hem vid 23 och den har fortfarande suttit kvar. Kanske inte lika starkt, kanske inte lika framträdande, men den sitter kvar, den har hållit bra. Den här dock har jag en liten tendens att få ont i huvudet av. För mig är det här är en one spray perfume. Och det får liksom vara där. Alltså en räcker när det kommer till lilla nutten. Hatar den här förpackningen. Jag fick inte tag i den nya förpackningen på den här, men det spelar ingen roll vad jag förstått. Och som sa, de inte ändrat någon formula på de här. Det är bara förpackningarna som de har ändrat. Men alltså my god, den här bollen, den är en tennisboll liksom. Men det är ju, de har ju redan bytt ut det, så jag ska inte gnälla. Och de här är också bra jävla stora, de här nya. Men om ni jämför så är det bra stor skillnad ändå. Så att, I don't know. Om jag någonsin skulle resa eller ta med mig, då skulle jag ta bort de här och försöka hitta ett annat lock som passar. Eller typ bara tejpa toppen. För att alltså, I would never. Så lite ont i huvudet, men en väldigt väldigt varm doft. Varm doft, jag tycker att den är väldigt nötig. Känner ingen mandarin, ingen persika.
Men den är trevlig, men minst favorit av dem allihopa. Sedan då, vad har vi? Sedan har vi den parfymen som de släppte med den norska influensen som jag tyvärr, heter hon Eveline? Oh yes, jag tror att hon gör det. Eveline, och det här är min favorit efter Le Ciel. Och det här är alltså Amici, och den här är ljuvlig. För det första så är den här så jävla snygg. Alltså jag är ju inte väldigt neutral som ni vet, men den här är för jävla snygg. Här har de då skrivit i beskrivningen att det ska vara en resa till kristallklart vatten, blå himmel, tropiska blommor, citrus, lime, ananas, björnbär, jasmin. Toppnoterna är som sagt då björnbär, söt apelsin, ananas, citrus. Hjärtnoter, jasmin, röda bär, ros, tropiskt och viol. Och ordet, varför får ordet tropiskt vara där? Det är inte en not liksom. Och sen basnoterna så är det bärnsten, mysk, sandelträ och iris. Och det här, beskrivningen på den här är magnifik. Den här doftar verkligen som, hej, jag åker till Bahamas. Eller något annat sånt här väldigt influencervänligt ställe. Och bara solar, badar och dricker goda drinkar. Den är inte så jättetung tycker jag. Och det gör också att den inte sitter riktigt lika bra som Le Ciel. Men lätt den hela, hela dagen. Den är... jag tror jag ska få lite av den här. Mm! Det här är... Ja, den här är så trevlig. Jag älskar att det står, det har inte jag sett innan. Eau Eveline istället för... Alltså, Eau de Parfum. Man säger inte så, men parfym liksom. Gulligt! Oklart om man får göra så, men älskar den då. Den här är söt utan att vara sliskig. Det finns inget slisk här. Och jag tror att slisket, du vet, jag älskar ju slisk. Jag älskar vanilj, jag älskar så här tunga gourmanddofter. Men den här är fräsch och har en kick av verkligen ananasen och... Ni vet det här typ mer, ja vad är det man skriver som, söt apelsin. Alltså de kommer direkt och bara puff. Och sen lägger den sig ner och blir en varm, söt, mjuk doft som är... magnifik. Den här är, fan nu undrar jag. De här två är väldigt, väldigt olika. Jag skulle inte jämföra dem, men jag vet inte vilken jag tycker mest om. De här är väldigt, väldigt, väldigt trevliga. Och superbra jobbat. Superkul också att det här är just en collaboration parfym. Jag vet inte om Kaja planerar att ha den här, alltså permanent. Men de har ju haft den länge. Alltså det måste ju vara minst ett år eller ett och ett halvt år sedan som Eveline släppte den här. Men den är ljuvlig och de har ju då med den nya korken och det. Så att jag nej, nej, men sjukt trevlig. Och den blir väldigt varm och härlig. Och om jag får säga så själv, otroligt sexig utan att vara tung eller rökig på något vis. Den som jag inte heller är jättebig fan av. Jag tycker inte att den här är dålig på något vis. Det här är Senso, snyggaste flaskan. Och ju mer jag tittar på de här flaskorna nu så är de här väldigt rika, vad heter de då? Narco, eller Narcissiso, lalala, I don't know, I don't give a, never mind. Men, den här är toppnoterna, eller först så beskriver de den som en sofistikerad doft. Det här är inte en sofistikerad doft för mig. Och det är ju verkligen en definitionsfråga. Jag tror att Kaja försöker att bygga upp en typ så här en bild vem det skulle passa. Eftersom man inte kan dofta i verkligheten liksom. Men den ska dröja sig kvar på huden och hänföra alla sinnen. Och sen då så är det då att den ska vara väldigt feminin och stark. Mandarin, kryddor, röda vinbär och grönt i toppnoter. Hjärtnoterna är plommon, ros, fresia och apelsinblom. Och basen är bärnsten, patchouli, mysk och gourmand. Och det där är ju mer typ kategorier än noter. Så parfymnörden i mig, och jag vill verkligen säga att jag är ganska nybliven parfymnörd de senaste åren eller så. Så att jag kan absolut inte allting om noter och sådär. Men, man kan inte beskriva dem så. Det irriterar mig. Oh my god, nu åkte Lanuit i golvet, hur mår du? My god. Men, den här är stickig. Den håller också något sämre, ungefär som Lanuit tycker jag. En kväll, inga konstigheter, en hel dag, inte riktigt. Fem typ ish timmar skulle jag säga. Jag vill dock säga att jag har använt den här allra allra minst för att jag tycker inte jättemycket om den. Alltså jag tycker inte dåligt om den. Hade det varit den här parfymen som jag hade och det eller inget så hade jag väl kanske valt den. Eller jag vet inte fan, det hade jag kanske inte gjort. Men det som de säger då är att det ska vara mandarin, kryddor, grönt. Ja, det är det kanske. På mig växer den här till gräsmatta med lite ruttna apelsiner på. Den växer till någonting. Gud, nu låter det som att jag hatar den här, men det gör jag verkligen inte. Men jag kan inte beskriva den bättre än att det är
Det luktar buske med ruttna frukter på, eller en gräsmatta som sagt så. Och den växer fram till mig till någonting otroligt. Jag känner ingen patchouli, kanske lite mysk, men inte mycket mysk. Och den växer absolut inte fram till en gourmand för mig. Så den här tycker jag personligen inte om. Om man däremot gillar en lite stickigare, icke-söt doft som sagt, som fokuserar mer på typ grönt eller skog, nej inte skog kanske, men jag vet inte hur jag ska förklara. Om ni tänker växter utan blommor grönt, då kanske ni skulle gilla den här. Men det här är inte favorit hos mig, och det är kanske bara, jag vet inte, personlig preferens eller? Jag säger en liten skål hörni. Jag sitter och dricker saft vet ni, för jag måste ju kunna vätskefylla min hals, tänkte jag, så att det blir så torr. Sedan är det lilla rosa, och det här skulle jag säga är, så här tror jag att Bianca luktar. Nu vet inte jag vilken av de här, om den ser de här hon använder. Det gör hon säkert. För det verkar som att hon använder otroligt mycket Kaja. Men det här är så, om någon hade frågat mig för 2 år sedan, hur doftar Bianca Ingrosso? Då skulle jag säga att det är den här. Och jag kan ha jättefel, jag har aldrig träffat kvinnan. Men hon, ja, den är så här söt och flörtig och ungdomlig, men ändå cool liksom, på ett och samma, och det tycker jag verkligen beskriver Bianca bra. Den har i alla fall mandarin, den här heter ju då någonting som jag inte kan uttala, Centior de Caia kanske, vi gör ett försök. Det här är i alla fall inspirerad av södra Europa, vackra fält med olivträd och vinrankor tillsammans med sandstränder, varma dagar och fantastiska solnedgångar. Och återigen, jag tycker att det här låter väldigt mycket som Bianca, det är liksom lite party, det är lite ta det lugnt och det är lite liksom sola, det är, ja du vet så. Det här är i alla fall toppnoter som mandarin, citrus och svarta vinbär. Hjärtnoterna är apelsinblomma, jasmin och vita blommor. Basnoterna är patchouli, vanilj och mysk. Och om ni har varit här så vet ni att nästan alla mina favoritdofter innehåller patchouli, mysk och vanilj. Och framförallt vanilj. Och den här är supermysig. Ungefär samma hållbarhet skulle jag säga som, jag vet inte om man säger Amici. Amici? Nej, Amici måste det vara. Bra hållbarhet. Jag har ingenting att gnälla om den här. Nu har jag så mycket parfym på mig. Men alltså den här doftar, som sagt, rolig och ungdomlig och söt. Utan att bli för tung. Den har en citrusaktig karaktär som jag tycker är väldigt, väldigt charmig och väldigt feminin. Men också sexig utan att bli så här. Utan att bli så här black opium sexig. Så är den liksom ungdomlig och fräsch. Och jag tycker om den här supermycket. Som sagt, det här söta, vaniljiga och så, det kommer lite mer med tiden. Citrus edgen lägger sig på mig väldigt, men inom någon timme liksom. Först är den väldigt fräsch och cool och så, och sen lägger det sig och blir varmt och sött och härligt. Och jag tycker om det baby rosa. Jag tycker att den är superfin. Och jag tycker också att den speglar färgerna väldigt, väldigt bra mot vad det är. Jag tycker att den och La Lett CL speglar liksom innehållet bäst. Ja, La Nuit då som jag har slängt åt fanders redan. Den är ju så svart och så sexig så. Men jag gillar den här så mycket. Och som sagt, jag tror ju, och det är bara en gissning som sagt, jag tror att Bianca luktar så här. Det ska bli kul att se vad ni andra tycker om dofterna. För att jag hoppas att ni skriver ner i kommentarerna allt vad ni tycker. Hur har de hållit på er, hur tycker ni att de är, vad tycker ni om förpackningarna. Som sagt, de flesta av dem är ganska nya för mig. Så jag kan inte säga någonting om hållbarheten efter 6 månader, 1 år, 2 år. Alltså ni fattar. Utan jag har köpt dem eller fått dem eller lånat dem för den här videons skull. Och jag ville som sagt verkligen recensera dem. Men det skulle jag säga är att de dofterna som tilltalar mig mest är Amici, Letziel och Centior, om man nu säger så. Medans Senso och La Nuit är lite sämre, inte min grej. Och Senso är värst tror jag. Jag tycker minst om Senso. Och La Nuit är jag lite rädd för att jag är lite rädd att få ont i huvudet eller migrän av den. Men de är fina. Och jag tycker generellt att de är superfina allihopa. Jag tycker att det är välarbetade dofter. Ja, ganska basic dofter. Jag tycker att de är ingen av dem är jättelika, unika förutom Letziel. Jag har väldigt mycket som liksom skulle kunna vara ett alternativ om man gillar den och den och så. Och det är okej. För att jag tror att Kaja är ett märke som liksom, det här är sånt som folk tycker om. Det här, här finns det en doft för alla, förutom dem, och det kanske kommer, som vill ha någonting ganska maskulint. Och det säger jag
För att det finns ingenting som inte har typ blommor, eller för en doft kan vara maskulin med blommor också, men det finns ingenting som är typ mer du vet, lite så stängdare, inte så varm i noten. Men jag tror ju också att det är den här typen av parfym som säljs allra allra mest. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla parfymrecensionsvideon. Om ni har ett till märke med parfymer eller så som ni vill att jag ska recensera, då gör jag det. Det är lite nytt för mig att recensera parfym, men jag försöker komma på ett fint sätt att introducera parfym mer på kanalen. För det är ju typ min största del inom skönhet som jag tycker är allra allra roligast just nu. Och det skulle vara jättekul om ni också skulle tycka att det var kul. Så lämna alla era tankar om Kajas parfymer här nedanför. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!